I fredags så ringde mäklaren mig och sa: Lovisa, kom in och skriv på, lägenheten är din. Och jag skyndar in till mäklaren och upptäcker att det är fel lägenhet. Men vi hittade en ny till mig och drömmen om oceanhamnen finns kvar. I juni, om snart 2,5 år, så kommer jag flytta in. Och då har jag en lägenhet på 48 kvadrat. Jag gillar att bo ganska litet, men nära till de platser och upplevelser jag tycker om. Och här i oceanhamnen så kommer jag både ha vattnet, lite som i Amsterdam, du vet att kanalerna går här under. Jag kommer också ha väldigt nära in till stan. Då ska jag faktiskt bygga en ny bro över till knutpunkten. För där är ju som en ö, kan man säga, utanför knutpunkten och campus. Jag tycker också om ambitionen att det ska vara mer blandat. Så jag ser framför mig att jag har pensionärer som grannar samtidigt som jag har en förskola som grannar. Men också att det finns mer plats för företagare. Och jag gillar väldigt mycket den här kombinationen. Så jag ser framför mig lite framtidens stad så som jag vill att den ska vara. Så 1 juni 2020 flyttar jag in i min lilla dröm.